Ja, alltså på alla bilder, alla tats har jag alltså visat brösten. I just wanna hold you. I just wanna look into your eyes and tell you that I want you. God morgon och herre jäkla vilken morgon det här har varit. Jag står på Bromma flygplats. Jag försov mig lite grann och ja, fick någon allergisk reaktion så att mitt smink rinner sönder. Jag kunde inte ens göra klart. Springer ut i taxin, då satte vi redan någon annan i min taxi, vilket jag inte visste om. Så det var lite spännande. Sen kom jag hit, typ kasta in mina grejer i incheckningen. Och sen blev jag stoppad i någon stickprovskontroll för att de skulle analysera om jag hade någon sprängämnen på mig. Oh, allting körde ihop sig så himla mycket. Men nu står jag här i alla fall. Jag står i avgångshallen. Folk tittar på mig. Det hade jag också. Men då är avgångshallen. Jag ska åka till Halmstad för att därifrån sen åka till Ullared. För att idag ska jag signera min bok på GKs och det skulle bli så himla kul. Så jag tänkte att ni ska få följa med idag. Jag kommer att åka till GKs, signera min bok och kanske shoppa lite. Och i så fall blir det en liten haul på slutet. Så att häng på bara så ska ni få en hel dag i panikens anda tänkte jag säga. Men i GKs anda i alla fall. Det kanske är samma. Nej jag skojar. Now you make me feel so alive. Can't stop thinking about you day and night. Love it when you kiss me, love it when we touch. Every time I'm down here, you make me smile. You're the solution. You are, you are, you are, you are, you are. Nu är vi det heligaste inne på Ullared. Jag går mellan trosor och linnen här i lagret för att vi faktiskt kommit och vi ska gå och äta lunch. Nu går jag under någonting här. Man får passa sig väldigt noga här bak känner jag. Vi ska äta lite lunch och sen ska jag sätta mig och signera. Och så, nu får man krypa sånt här. Är du med mamma? Pappa? Jag har ju mitt crew här bak. Ja, du behöver inte böja dig. Det är perfekt. Inte knappt jag heller. Så här går vi längs laget. Härligt. Det är som backstage på Ullared nu. Ett ställe dit två får komma. Vi får komma. Hej mamma. Hej. Hej pappa. Pappa har tappat intresset nu. Han är han fått lunchen så att nu får snart upp vittringen. Så jag blir så uppspelt så fort jag sätter min fot på Ullared eller på GKs så blir jag glad i själen. Jag ska berätta, jag har precis haft ett möte men och nu ska jag äta lunch och sen blir det en gäng. Och jag ska berätta allt för det var så kul möte. Alltså, jag har varit i det innersta. Åh herregud, här ska jag tydligen sitta alldeles ensam sen på en scen och signera. Åh här är till och med skit. Men gud. Här alltså. Det är ganska lugnt på golvytan framför hittills. Men det är 20 minuter kvar. Det kan ordna upp sig det här. Ja, det kommer bli jättebra. Vad fint, jag har aldrig fått en scen förut. Men nu så. Står några. Just nu är Linda Marie som har att signera sin nya bok. Så lärde vi att den ska utgå. Signera en här på bokdagen i E8. Välkommen! Välkommen! Mm.
emergency. Alltså nu har jag signerat jättemånga böcker och varit jätteglad och kramas och det har varit jättekul och det har varit många som har kommit. Och så tittar jag ner. Nej, men då har jag min byxdress gått sönder. Jag, alltså på alla bilder, alla tats har jag alltså visat brösten. Alltså, det här var inte riktigt, alltså, nej men kolla. Jag sitter så här mot alla, den ska vara så här. Inte nog med att man sover sig, blir stoppad i kontrollen, typ missar allting, blir kaos. Nej men nu har ju till och med mina kläder gått sönder. Alltså, sånt får inte ske. Jag hoppas, det är en jättegullig personal nu som springer och letar efter säkerhetsnålar. Men det känns som att på Ullared, alltså att hitta en nål i Ullared är ju verkligen på riktigt som att hitta en nål i en höstack, känner jag. Men så himla gullig personal, alltså jag har inte ens märkt det. Jag bara kände att det luftade lite så här för mycket. Inte som det skulle riktigt. Ja, nej. Så vi får se. Om det kommer fler som vill ha böcker nu så kanske de får en bröstfri bild i alla fall. Gud, alla barn som jag har tagit bilder med och så ser man allt. Nu har pappa tappat intresset för boksigneringen och gått vidare till nya jaktmarker. Undrar vad han läser. Det verkar mycket intressant. Hittar du något bra, pappa? Situationen är löst. Jag har fått en säkerhetsnål. Jag kommer att klara mig utan att flasha någonting mer resten av den här signeringen. Så det känns ändå bra. Jag känner att det är liksom en del av stilen nu. Jag kommer aldrig att släppa den här säkerhetsnålen. Jag har dessutom fått, de förstod nog vem de hade att göra med, så att jag fick två till backup ifall den första säkerhetsnålen också går sönder. Jag kan ju vara Sveriges typ mest otursförföljda människa när det kommer till så här klumpighet typ. Nu ska jag bara signera klart lite och njuta av min säkerhetsnål. Hej Jocke! Så, nu är signeringen klar och det var så kul att träffa er alla. Wow, vad många som kom! Alltså jag blev så lycklig. Alltså det var faktiskt en kö när jag kom. Alltså det var så kul. Jag har varit på så många signeringar själv och stått i de där köerna. Och nu så var det jag som signerade någonting. Så det var väldigt rörande. Jag blev jätteglad för alla fina saker ni sa och liksom allting. Det var så himla mysig stämning bara. Och nu står vi ute på markeringen för att vi har parkerat om. Klockan är efter 4 nu så jag tror det börjar lugna sig där inne. Så man kan få en ganska lugn shopping nu i alla fall när de flesta har blivit klara för dagen. Är ni peppade? Ja. Hur går det mamma? Gör du något fynd? Var det inte bra? Nej. Jag blir lite besviken. Alltså det är typ ingenting. Allting jag kollar på så är det slut i min storlek. Och det var faktiskt en av sakerna jag var på att prata med. Inköparna här på GKs med också att jag tycker att de ska ha fler storlekar, både fler exemplar av och fler nivåer av storlekar på det vanliga sortimentet. Och de tog med sig det faktiskt och jag ska berätta mer sen. Nu ska jag har hittat ett fynd i alla fall så vi går vidare här och ser om vi hittar någon mer. Jag älskar att köpa trosor här. Dock är det typ ofta samma problem här att de i min storlek blir utplockade. Men nu näbbade jag åt mig ett helt gäng här i alla fall. Av som hängde lite under gömda på olika ställen. Man måste kunna sin sak för att hitta saker ibland. Hittar du något mammis? Ja. Är det bra? Ja. Rätt sort trosor. Rätt sort. Ja. Vad är det som är rätt med dem? Nej, men de sitter perfekt. Perfekt på stjärten. Ja. Och framstjärten. Nej, skojigt. Mamma är obekväm och gick. Mamma kom tillbaka. Vill du berätta mer om dina trosor, mamma? Nej, inte mer. Uttalat mig om tillräckligt. Har du uttalat dig nu? Ja, det har jag. Det är inte mer att säga. Är du nöjd i alla fall? Det blev bra. Det blev succé. Ja, det blev succé. Jag vet inte om pappa har gjort några fynd medan vi har varit borta. Pappa har tappat livsgnistan lite här inne. Han har parkerat. Nu är han borta. Pausen var ju här någonstans nu. Var är pappa? Nu är på andra sidan. Här borta. Jag ser honom. Han kollar Facebook tror jag. Något ska man ju få göra. Hittar du något kul pappa? Alltså pappa, den här är perfekt för dig. Hur känner du? Blev det inget slott till för den? Nej.
Pappa har redan gått vidare nu. Jag ångrar inte att du inte slog till. Nej. Cut one piece. Jag tyckte den var fin, ja. Ska jag köpa den till Emil? Kan vi matcha? Här satt jag, men nu är min scen som borta. Men här. Wow, wow, wow. Här är de. Hidboken. Nu glider vi fram mot utgången. Ingen är nöjdare än pappa. Nej. Ja. Ja. Det har varit en bra dag det här. Ja. Nej, verkligen. Jag ska visa vad jag har köpt sen. Jag har köpt lite av varje. Något klädesplagg. Ganska mycket underkläder. Lite annat. Så vi får se. Välkomna till mitt gamla rum. Här bodde jag. Jag brukar alltid ha en säng uppställd så här. Nej, det brukar jag inte. Det är för att Emil brukar sova här inne också när vi är och hälsar på. Men nu brukar mamma och pappa skjuta upp hans säng. När han inte är här och det är bara jag som ska komma. Så det räcker med den jag sitter på just nu. Jag tänkte i alla fall visa vad det jag köpte på GKs idag. Och det är ett rekord. Det är rekord i minst shopping någonsin på Ullared. Alltså jag har aldrig handlat så här lite på Ullared eller på GKs som affären heter någonsin i mitt liv. Så det kändes väldigt speciellt. Men jag var så trött efter signeringen. Och jag behövde typ inte så mycket. Jag har varit på GKs nu 3 gånger det senaste halvåret. Så att jag har fyndat tillräckligt. Men jag tänkte i alla fall att jag ska visa. För det var lite smått och gott i alla fall. Först köpte jag en sån här strandväska med så här handtag. Jag bara får en plats i bild. En perfekt beach bag. Jag har ingen, eller jag hade, men den var så här flätad och flätorna, låt oss säga som så att flätorna flätade upp sig. Så det blev inte så mycket av med den helt enkelt. Bagen kostade 60 kronor. Jag köpte också en kofta, en sån här super fin, nästan genomskinlig men väldigt så enkel. En kofta i grått för 120 kronor. Jag köpte också det här linnet som jag har på mig just nu. Typ 30 kronor tror jag det kostade. Fanns ju alla himlens färger, jag tänkte säga ringbågens färger. Alltså jag är så trött, jag somnade i bilen medan mamma körde. Och så hela vägen hem. Och jag har precis vaknat så att ja. Nu kommer härligheterna. En av de sakerna jag alltid köper på GKs är trosor. Idag köpte jag ett par rosa. Sen köpte jag ett par, vad kallas det, sådana färg? Persikofärg kanske, orange. Härliga. Ett par blommiga. Ett par grå. Och ett par svarta. Det är faktiskt de här trosorna. Här kan ni få veta en liten hemlis. Oj, jag bara klubbar mig fram i mitt eget hem. De här trosorna är väldigt speciella för mig. Jag har flera par, de sitter så här på sidan. Så här. Det är för att de här är från Ullared. De är från Ullared, men det är också de trosorna jag har på omslaget på min bok. Så vet ni, så kan ni köpa likadana så kommer vi att matcha. Trosorna hade lite olika priser. De som jag hade på omslaget kostade 29 kronor. 29,90. Men de dyraste trosorna kostade 69,90. Så det var lite olika. Det var nog de med spett som var dyrast. Ja. Det allra sista jag köpte var en ny deo. Jag älskar den här. Jag har använt den här i så många år. Dove Invisible Dry Clean Touch. Mina favoritlösögon fanns Adels Wispies. Man kan aldrig ha för många hemma. Och sen, ja, jag har redan ätit den ena. Använde ett 2-pack Läkerol. Det var den haulen. Det var kanske inte världens största haul liksom. Men det var ändå en haul. Jag köpte ändå något. Det var i alla fall det jag hade. Och jag är så glad för den här dagen. Jag är helt slut i både psyke och hjärta och själ och ben. Men det var så härligt att träffa alla som kom till GKs. Alltså det var en kö när jag kom och skulle börja signera. Och det kunde jag aldrig tänka mig. Det var så fint. Och sen, ja, nej men alltså det var så mycket kärlek. Och sen tack GKs för att jag fick komma. Och tack för att jag fick komma upp och prata lite med inhandlaren och stora storlekar på GKs. För att vi smed faktiskt lite planer där. Så att det var väldigt kul. Jag fick säga vad jag tyckte om saker. Det var bra. Och jag fick säga vad ni tyckte om saker också. För jag frågade på Instagram. På min Insta-story. Vad ni tycker att GK ska förbättra med de stora storlekarna. Och det var så skönt. Att liksom kunna framföra er ord rätt till inköpen liksom. Så det var superkul. Så att jag är så himla nöjd och glad med den här dagen.
Och nu ska jag kolla på Let's Dance och sova. För att jag är så trött. Jag älskar er. Ta hand om er och njut. Puss och kram. Hejdå.